Det är dags att testa camping mode. Det är det här som jag tycker är nästan roligast med att vi är på väg mot elbilar. Att det kommer mer funktioner med bilen. Alltså till exempel Kia och Hyundai då, att man kan driva en gitarrförstärkare eller en kaffemaskin eller ladda sin elcykel eller vad som helst från bilen. Eller som här då, i Tesla med ganska enkla mjukvarumedel hittar man på nya grejer. Just att man kan bo i en bil. Det är klart att det inte är superpraktiskt att bo i en Tesla Model 3 eller som här, en Tesla Model Y. Men jag menar, samtidigt som det bara är mjukvara så är det väl rätt... Ja, men då är det väl rimligt liksom. Det kan ju vara en nödlösning. Det tycker jag är kul. Det här camping mode är ju något så enkelt som bara att luftkonditioneringen står på och värmer bilen hela natten. Det är inte svårare än så liksom. Och för att testa det tänker jag att vi ska åka till Delsbo igen. Jag åker mycket till Delsbo, men det är för att jag har släkt där. Plus att det är kallare också. Det är minus 15 där i natt. Här är det bara minus 2. Jag kommer ihåg första gången jag körde långt med en Tesla. Det måste ha varit 2014 med min kollega Erik Wedberg på Teknikens Värld. Vi körde mellan Stockholm och Oslo. Så stannade vi i Arboga där. Och redan då stod det liksom 8 snabbladdare där. Och det var ju helt soprent. Vi var ju ensamma med att få stå där. Det var så knäppt då att se ett amerikanskt företag som inte många kände till då bygga snabbladdare i Sverige. Det är liksom inte att det här är världens mest bekväma bil eller att den är bäst i köregenskaper. Då kanske det finns bättre bilar, Audi, BMW, Mercedes. Men när det kommer till liksom uppkoppling, infrastruktur, så är Tesla fortfarande way ahead. Det är väl lika bra att passa på att ladda på det här batteriet innan camping. Jag är lite osäker på hur mycket det kommer dra faktiskt elmässigt. De säger 10% på 8 timmar. Men det är liksom en varm natt i Kalifornien. Hur som helst, det kommer vi få reda på. Nu står vi i Hudik och laddar. Det är 16 laddstolpar här. Det är bara 2 som används. En av mig och en av en holländare, eller vad är det för någonting? Jag måste bara passa på att fråga, du kommer från Holland där? Jag kommer från Nederländerna. Från Irland? Nederländerna, ja. Jag tänkte, du som är expert på att köra långt då, hur snabbt kör man för att komma längst? Hur snabbt? Ja. Vad menar du? Men jag antar att när du kör så vill du komma så långt som möjligt på en laddning? Nej. Inte? Nej, jag kör bara 2 timmar per gång. Och jag måste dricka lite kaffe. Ja, okej. Ja, du tar det lugnt. Ha det gott. Okej, tack så mycket. Hej. Ja, Tesla-fanatiker får man säga då. Som kör från Nederländerna. Nej, men det går liksom inte att komma ifrån att det här är fortfarande den stora fördelen med att köra Tesla. Att infrastrukturen finns där och det är liksom inga problem när man kommer fram. Man behöver inte hålla på och strula med laddpluppar och man behöver inte kolla på massa kartor och grejer innan, för att man kan vara ganska trygg med att stolparna funkar och de finns på de flesta större ställen. Sen är det glesare norrut, men till och med där alltså har de varit duktiga på att bygga ut Tesla. Det får man säga. Jag tror det blir en jättebra plats. Jag tror vi hoppa ut lite tag i alla fall. Ska jag bädda åt dig då? Så drar igång lite eld och så tänder vi marschaller och sånt där. Ja, men nu är klockan lite över 7, mitt ute i skogen ingenstans. Jag har precis dragit igång en eld. Jag hoppas den tar sig. Det vet man ju aldrig. Det är sånt där man ska kunna som man, är det inte det? Jag tror att det är någon som redan vill sova. Så jag tror att jag drar igång det här camp mode direkt. Och så får jag väl helt enkelt försöka bädda samtidigt på något vis. Är du trött, Francis, eller? Okej. Vill du inte ha en korv? Nej, ingen korv. Då får jag äta korv själv helt enkelt. Går ändå att röra sig hyfsat här, men det är ju trångt alltså. Det är klart det är det. Ser ni mig här nu? Jag står ju nästan halvvägs upp. Jag går på en sak att här kan jag sova och här kan du sova, för det här är större och det här är mindre. Ja, kanske. Men ska du sova redan nu eller vadå? Nej, jag ska bara ligga här för att se hur det känns att vara här bak. Gissa vad? Vi fick använda det stora teleskopet i skolan idag. Man kan se långt.
Nu är det rätt behagligt alltså. Jag tycker alltid det är så när man campar att det är lite kämpigt innan man har fått upp tältet och fått igång elden och allt sånt där. Jag är inget proffs på eldar, det kan jag lätt säga i alla fall. Men nu så när man är igång, då känns det ganska bra. Det är ju helt mörkt och helt tyst här, bortsett från en grej då. Man hör ju luftkonditioneringen står och går från Teslan. Sen märker man ju direkt, alltså det är ju jättetrångt såklart. När man håller på att stöka runt där och bäddar och flyttar på barnstolar och hej och hå. Mer än 2 personer kan man nog absolut inte sova i en Tesla Model Y. Men du får stänga fönstret där, annars blir det kallt vet du. Men ska du komma snart och lägga dig? Jag ska komma och lägga mig snart ja. Jag ska prata till den här kameran först bara. Okej. Kommer snart. Du väntar där inne, okej. Vad ska jag säga? Jag glömde. Det var någonting om bilar antar jag. Jo men alltså, det är ju lite... Det är klart att det är en nödlösning det här. Men jag tycker det finns något jäkla ballt ändå med att det faktiskt går att sova i en bil. I en elbil då. Sen kanske man hellre ska göra det på vinter. Va? Ja, du kan... Va? Ja, gör det. Ta av dig kläderna nu. Jag blev avbruten igen. Men jag tycker det finns något... Va? Nej, inte trosorna. Ligg med dem. Oh. Jag tycker man ska kunna sova i alla bilar. Det är när man ska ut och kissa liksom. Det är då det stökar till det. Nu ska det vara skönt att kunna... Lite trångt är det för mig i alla fall. Hur är det för dig? Här är en av mina favoritägodelar. Kolla. Saab-strumpor. Jag kan fälla en liten tår för Saab. Vad Saab är för någonting? Nej. En bil. Är det en cool bil? Ja, det tycker jag. Absolut. Är det en jättebra bil? Ja. Men tyvärr finns det inte längre. De har slutat ha gjort Saab. Ja. Godnatt. Oj, vad mörkt det blev. Vad mörkt det blev. Godnatt. Det gick ändå ganska bra, måste jag säga. Det är inte den bästa nattsömn jag har haft. Det kan jag inte påstå. När man ligger ner så här är det lite i en vinkel. Och jag är faktiskt lite för lång för den här bilen också. Man märker också att det blir lite kallt vid fötterna. Bakluckan. Det är en svag punkt. Men fast som nödsovplats tycker jag det funkar hur bra som helst här alltså. Jag låg liksom och räknade lite matte innan jag la mig här. Jag blev lite orolig på hur kommer liksom batteriet räcka. Det gjorde det ju såklart. Det var inget problem. Jag tror vi började på 75% va? Och det var redan klockan 7. Nu är klockan 7 igen på morgonen, nästan 7. Och nu är vi nere på 43, så har det gått då 32% på 12 timmar ungefär. Det tycker jag är helt okej ändå så. Men nu vill jag frukost. Man säger ju att de här over the air-uppdateringarna, alltså uppdateringar över internet, håller en bil ung, fräscher sinnet längre. Vilket är ju sant, måste man säga. Det här är ju Tesla mästare på. De skickade ut sin första uppdatering över nätet redan 2012. Alltså det är ju ljusår innan i elbilsvärlden. Volkswagen skickade ut sin första i somras. Så att, jag menar, Tesla ligger ju, vad blir det? 8-9 år före där. Och den här liksom camping mode då, det är ju ett typiskt bra exempel på att lägga till fler funktioner i en bil i efterhand. Har man en första generations Model S som från 2012 då har den också camping mode bara för att det är en mjukvaruuppdatering. Och jag tror att det där kommer alla biltillverkare bli mycket bättre på i längden. Sen kan man liksom gnälla då på kanske Tesla att det finns säkert de som inte gillar det här super digitala som de ändå är. Jag menar, alla funktioner finns i skärmen. Det här känner ni till, ni som har sneglat på Tesla ett tag. Till och med den här då, alltså att man ställer ratten. Till och med den ställs på de här rullarna. Och jag kan tänka mig man kan haja till där i början för man tänker det blir too much. Och även jag kan liksom sakna, i mycket elbilar som jag kör nu, man kan sakna vred, till exempel för temperatur och sånt där. Men i Teslas fall tycker jag ändå är undantaget, för mjukvaran är så pass bra att jag saknar inte ett enda vred.
Jag gör verkligen inte det. Och där kom en bil. Hallå killen. Jag menar, och sen nu börjar ju de andra tillverkarna också vakna till liv. Deras mjukvara blir mycket, mycket bättre än vad de bara var för några år sedan. Så att jag tror den riktiga kampen kommer nog vara där, alltså i skärmen. Inte den här hårdvaruprestandan, hur långt en elbil går eller hur stark den är. För att till sist kommer nog alla ha ungefär samma siffror där. Och när alla har ungefär samma siffror, då tror jag att en sån här enkel grej som camping mode kan vara det kan bli själva liksom köpargumentet till att man faktiskt köper just den här bilen. Till exempel då. Mjukvara, jag tror det kommer vara jätteviktigt.